Ja, välkomna allesammans hit till julkalendern och sosse.tv. Denna den 20 december. Nu börjar det närma sig. Det är inte långt till julafton. Och våran lilla tomte här, han... Nu har du tyst. Det är nämligen så här att dagens julklapp... Ja, den är lite till den här gubben här, va? Jag tycker, Nisse, att våran lilla jultomte här, han ska få hedersam julklapp egentligen. Ja, han ska få Nobels ekonomipris. Och det får han bara för att hur kan någon hålla på egentligen och bara ge bort sin produkt varje år, år efter år, och leverera den här produkten inom 24 timmar. Alltså detta, det här är ju helt fantastiskt. Så den här lilla gubben då som ibland ger hals. Nu är han tyst, men han kommer snart igång igen. Han ska få Nobels ekonomipris. God jul, jultomten.